Men så är det det till då? Ska för att alltså förmedla information på ett lite kul sätt. Det här är ju multitouch-teknik. Och det är ju liksom vad man kan göra med det. Karlsberg har valt att göra så här. Sen har vi ju... Då är det en som står med och visar. Så nu har vi gjort någonting i Göteborg och kompa när de har mer om Göteborg. Ja, det är skönt innan. Filmen, du kan ju välja att pausa i den. Det är ju kostnad så här.